absolut största inspirationskälla har alltid varit och är naturen. Jag älskar de här lite mer karga, raffa förhållanden som man ofta hittar ute i skärgården eller i norra Sverige i bergsmiljöer. Jag tycker det är otroligt häftigt att se miljöer där växter kan leva och finnas trots att det knappt finns tillgång till något vatten. Hur en liten vallmo kan leta sig upp mellan sten, ändå stå där och vara fin och må bra. Och med koppling till naturen så jobbar jag i princip alltid så långt det går med naturmaterial. Jag tycker det är ett fantastiskt fint material som smälter in och passar otroligt bra här i Skandinavien. Naturen är för mig den absolut bästa förebilden för att titta på form och proportion. Och jag slås ofta av hur vackert det är. Det kan vara allt ifrån när man tittar på marmoreringar i bergshällar eller hur vind och vatten har format berg. Och extremt sällan som det är någonting som är fult i naturen. Utan det är oftast väldigt harmoniskt med både färg, form och proportioner. Därför väljer jag också alltid den mån det går att jobba med naturmaterial i de trädgårdar jag ritar och de projekt jag har. Jag tycker det är ett fantastiskt material. Det kan vara lite dyrare i inköp än andra material ibland, men det håller också en livstid. Det är underhållsfritt. Det ligger där och man behöver i princip inte göra någonting med det och man kan njuta av det i en absolut livstid. Och den dagen man tröttnar på det så går det oftast att återanvända, både på andra platser i sin egen trädgård. Det är faktiskt ofta så att det går att sälja vidare. Utöver att naturmaterial är otroligt vackert och att varje bit är unik i sig, så finns det flera fördelar med att använda sig av det. Och framförallt om du använder dig av ett material som finns här i vårt närområde, som till exempel skiffer, så slipper du frakta annan sten eller andra material från andra sidan jorden som är otroligt belastande för vårt klimat. Och där tycker jag att vi som jobbar med levande material har ett ansvar i att tänka på miljön och de generationerna som kommer efter oss. Att skapa en trädgård handlar ju väldigt mycket om att hitta en balans mellan estetik och funktion. Därför räcker det inte bara med att materialet man ritar in i en trädgård är vackert. Där tycker jag att skiffer är ett väldigt bra material att använda för att det har en struktur som gör att det inte blir halt. Därför är det otroligt bra att använda till entrégångar till poolområden där det också kan bli lite blött om man inte vill riskera att halka. Naturmaterial som till exempel skiffer är också väldigt lätt att kombinera med andra material och färger. Det är ett lugnt och harmoniskt material i sig själv med sin gråa ton. Vilket gör att det också kan framhäva både växter och möbler och krukor.